Den här presentationen kommer att berätta om förslaget för en ny detaljplan på Kockbacka Gärde och hur det går till när detaljplanen nu går ut på samråd. En skola är en del av planförslaget. På bilden visas en skiss över hur skolan skulle kunna se ut från Finstarondellen. Mer information hittar du på kommunens hemsida www.upplandsbro.se/dp-kockbacka-garde. Syftet med denna detaljplan är att möjliggöra en ny skola med idrottssal, en rekreationspark och ett mindre radhusområde på Kockbacka Gärde. En ny gång- och cykelväg föreslås även följa Ginlöksväg över spåren till Bro IP. På bilden visas en illustration av hur det skulle kunna se ut från den tilltänkta gång- och cykelbron med blicken vänd mot Gärdet. Kockbacka Gärde ligger i Östra Bro i Upplandsbro kommun. Gärdet är det första du ser när du kommer från E18 vid Kockbacka avfarten och svänger höger mot Bro centrum. På bilden ser du en övergripande karta med planområdet markerad. Planområdet består av cirka 14 hektar åkermark och gränsar till järnvägen i sydväst och Enköpingsvägen i nordost. Kockbacka Gärde omges av bostadsområden och precis söder om järnvägen ligger Bro IP. På bilden ser du en satellitbild med planområdet markerat. Samhällsbyggnadsutskottet beslutade i september 2020 om ett uppdrag att ta fram en detaljplan för en ny skola på Kockbacka Gärde. Pilarna illustrerar platsens entréläge, entré till bro och kopplingar mot Bro IP och omgivningarna. När planförslaget nu går ut på samråd är det med flertalet utredningar och skissarbete som grund. Syftet med samrådsskedet är att allmänheten ska ställa frågor till kommunen om detaljplanen och komma med synpunkter. Kontaktuppgifter till kommunen kommer i slutet av presentationen. Planarbetet börjar med analys av platsens fysiska förutsättningar och möjligheter. Utredningar som tagits fram innefattar bland annat utredningar om geotekniska förutsättningar, trafik, dagvatten och exploatering av jordbruksmark. Det har även gjorts en riskanalys för området med tanke på omgivande transporter. På kartan syns det säkerhetsavstånd som ska hållas från järnvägen och Enköpingsvägen. En bullerutredning har slagit fast de riktlinjer som ligger till grund för att uppnå en bullerskyddad skolgård och boendemiljö. Här följer några exempel på kvaliteter som detaljplanen vill uppnå för att kommunens övergripande mål om social, ekonomisk och miljömässig hållbarhet kan uppnås. Här följer några exempel på social hållbarhet. Möjliggöra en trygg, småskalig skolmiljö med en bullerfri skolgård. Tillskapa säkra skolvägar till och från skolan dit barn och ungdomar ska kunna ta sig utan att behöva skjutsas med bil samt ge förutsättningar för säker angöring att transporter och barn separeras från varandra vid skolbyggnaden. Få till naturligt flöde av vuxennärvaro kvällar och helger genom parkens integrering i området och genom placering av bostäder i anslutning till skolområdet. Kopplingen över till Bro IP ska vara trygg och attraktiv, vilket en ny gång- och cykelbro ger förutsättningarna för. Här kommer några exempel gällande ekonomisk hållbarhet. Sträva efter en så kostnadseffektiv placering av byggnaderna som möjligt ur ett grundläggningsperspektiv. Sträva efter effektivt utnyttjande av resurser och funktioner inom området, som bullervallarnas jordmassor, vilka kan tas tillvara vid schaktning för dagvattendammarna. Och slutligen, exempel på miljömässig hållbarhet. Låta rekreationsparken bli ett miljömässigt hållbart alternativ för rening av dagvatten från Finsta och Gamla Bro och ge plats för promenader och umgänge utomhus för Bros invånare. Resultatet av arbetet är den plankarta och den planbeskrivning med tillhörande utredningar som nu går ut på samråd. De beskriver juridiskt hur marken på Kockbacka Gärde får användas och sätter ramarna för området. Och så här kan man tolka plankartan. Det här är en illustrationsplan av den tänkta bebyggelsen på Kockbacka Gärde. Vi vill noga påpeka att följande bilder är idéer kring hur detta kan komma att se ut när området är färdigställt. Förslaget visar ett scenario där skolan är maximalt utbyggd, vilket möjliggör en skolbyggnad och skolgård för cirka 1000 elever från årskurs F till 9. I förslaget grupperar sig skolbyggnader och bostäder längs planförslagets nordvästra kant.
En generös skolgård placeras direkt söder om skolbyggnaderna med närhet till rekreationsparken i områdets sydöstra delar. För att skapa förutsättningar för en skolgård med godkända riktvärden för buller löper bullervallar parallellt med Enköpingsvägen och tågspåren. Mellan vallarna ligger parken med dagvattendammarna, vilket visas på sektionsritningen genom området. Bullervallarna blir en del av parken och kan till exempel utnyttjas som pulkabacke vintertid eller utkikspunkt sommartid. Stora delar av vallarna växtbekläs och bildar på så vis ett böljande landskap. På bilden visas exempel på en växtbeklädd bullervall. Dammarna renar dagvattnet från Finsta, Gamla Bro och även från planområdet. Dammarna utgör fokus och grunden för parkens aktivitetsytor. Bilderna visar exempel på öppna diken och dammar. Förslaget medför nya kopplingar för fotgängare och cykeltrafikanter. En ny gång- och cykelväg dras över järnvägsspåren till Bro IP. Nya gång- och cykelvägar kommer även att löpa genom rekreationsparken för att möjliggöra för fler personer att röra sig i och genom området. Tryggheten och den sociala hållbarheten förstärks genom att öka vuxennärvaron runt skolan och genom parkens olika områden, dag som kvällstid, sommar som vinter. Skolan placeras vid Finstarondellen för att få en stark koppling till Bros centrala delar och bildar en entré till samhället från öster. Bilden visar ett förslag på hur skolbyggnadernas volymer skulle kunna utformas. Flera parallella sadeltak hjälper till att bryta upp volymen, skolbyggnaden och idrottssalen. Detta för att anknyta till den småskaliga karaktären som omger planområdet. Byggnaderna föreslås utföras med rödmålade fasader. Detaljer och tak kan ha samma kulör eller gå ton i ton. Fotografierna är referenser till liknande fasaduttryck. På bilden ser du ett förslag på en småskalig och välkomnande entré från Finstarondellen. Så här skulle det kunna se ut från Enköpingsvägen. Växtbeklädda bullervallar i förgrunden med skolbyggnadernas silhuetter som fond. En entré till Bro. Detaljplanen ska möjliggöra en skola, bostäder och rekreationsytor för framtidens broinvånare. Nya miljöer att vistas i för en hållbar vardag. Vill du veta mer, har frågor eller vill lämna synpunkter och förslag? Plankarta och planbeskrivning i sin helhet hittar du på www.upplandsbro.se/dp-kokbacka-garde. Planhandlingarna finns också utställda i kommunhuset i Kungsängen och i Brohuset i Brocentrum. Samrådet pågår till den 29 april 2021. Skriftliga synpunkter ska lämnas till kommunen senast samma datum. Skicka dina synpunkter till kommunstyrelsen att upplandsbro.se eller Upplandsbro kommun, kommunstyrelsen 19681 Kungsängen. Har du frågor? Kontakta kommunen, kommun@upplandsbro.se eller på telefonnummer 08-581-690-00. Digitalt samråd, det som vanligtvis kallas öppet hus, kommer hållas onsdag den 14 april. Både klockan 13 till 14 och 18 till 19. Länk till det digitala samrådet och nedladdning av app för anslutning till detta finns på www.upplandsbro.se/dp-kokbacka-garde. Frågor kommer kunna ställas via en meddelandefunktion på appen under mötets gång. Ingen föranmälan krävs.